Hej, jag heter Ranva. Välkommen till mina samrövare och frågeskaparsättning. Som listafölk och läsande i universiteten är jag alltid förviten efter att veta mer om vad händer och hinom utvecklingen. Och jag ser röjande av samröven för jag är vanande att mycket bättre inled i detta. Jag får vidjan av en läsande av sättning och en som är lika förviten som jag. Och i kvarje parste vill jag kanna hur utbyggningar och arbetsrönter kunde brukas samman och att han har fått inled i för att utbyggningen fävner om vad som kan brukas till hur det är att vara läsande av sättning. Och idag har vi två spännande gäster vid mig. Ara som läser KT-verkfröje och Kristina som har starvats av säterskrivstående och kött vid Leo vid en master i lögfröje. Kristina är förviden, men hon har reisende finns spårningar av Instagram vissar som hon kan bruka om hon vill. Hej! Hej, välkommen! Tack för att du ville komma. Tack för det. Jag är så tack. Hej Ari. Hej. Du har valt att läsa Sätternom. Ja. Hur har du gjort det? Jag valde affära av Sätre till att KT AH med Ölaneg. Jag faktiskt vid KT i arbetet kommer. Jag började som lärlingar i 2016 uppe i Fratele. Blev så utlärd i 2019 och i 2020 så valde jag att vara Sätre. Så också jag att det var en upplagd möjlighet. Och här man har familj och mäka och vänfolk i förrjön. Det är också nämnt att man kan välja en sån utbyggning här hemma. Det är så en av orsakerna till du valde att läsa det och i förrjön. Helt säkert. Det är det helt säkert. Och en stor firma. Det är en öde stor firma, ja. Och jag är glad för det här avgörande. Till att sånt möjlighet ner i för nior att läsa. Ett affär och helt ärastan att läsa. Men ett annat ställe så kommer man kanske sakna familj och vänfolk här hemma. Och i mån för så var det eisen till att jag har märkt här hemma i förrjön. Och då är det inte närmare hvis man kan läsa i förrjön. Ja. Topp. Man kan säga att du har börjat i lärare och så har du blivit utlärare och så har du så valt att föra Sätre. Ja. Och hur det varit så att du har haft samband vid arbetslösa och har arbetat med du har Lise? Ja. Så jag arbetar faktiskt nu part-tid med att läsa fotlatøy. Och det är framvis i Tjafferatele här som jag arbetar. Och det är riktigt ordentligt väl. Jag har kunnat brukt ölen av tøy som jag har lärt från arbetet från undan och i skolan. Och över det som jag har lärt i skolan kan jag ta vid mig till arbetet. Och jag har brukt det nog så mycket i arbetet. Det är en kämpefirma, vill jag säga. Då kommer jag till att huxa att det är liksom huxa att man må färra bant ur min namn och så ut och sätta att läsa. Ja. Mm. Men det släcker nej ut, hör jag. Nej. Att se. Alltså min live var faktiskt att jag började i Höjtölund i 2013. Då kallades det Science Live i Älvsröje som fokuserar också på Älvsröjen och stödfröjena. Och i 16 så valde jag så att ta ett sabbatår här i bara arbete från 16 till 16. Och så får jag lära sig för till och här har vi väl lyckats så igen. Hvis det sitter flere som läser av glaser och nu skulle tillrättalägga så här att välja fack till hur de bäst komma in och sätta och läsa kvadratverkfröj. Kvarja linje skulle så välja och kvarja fack? Ja. Det som jag vill vara med alla så är att man får in och hemmasynna sig sätter någon och hickar efter vad kröven är till att släppa in till bacheloren. Typiskt så är det stödfröje som är ett krav och ett B eller A-stöje. Och det är ting som kunde brötas, men så länge som man häver fag som lukar till tjejtnar så skulle man gärna slippa in. Så jag vill vi med alla att man tar det matematiska fagene till en öjla stor pastor av KT. Det är inte krav att man är matematiskt stärskare, men det hjälper öjla nek. Vad vill du säga? Du sökte just vantan när åren du sökte in av kvadratverkfröj. Hur vill du säga att undervisningen lever upp till de vantarna och de krövna du hejar? Det är alltid, ja. Det är ordentligt stottligt. Alice, jag säger till någon. Det är en gott upplevelse. Goda lärare, en god flockar som jag har haft. Så det är glad för att jag tog det här avgörande. Och så emot förväntningar som jag hejar när jag kom in. Det var att jag kunde bruka det som jag får lära till arbetskammaren. Att jag får komplementera korsanna. Det är ju det helt säkert. Alltså, jag följer till dem så i min arbete att maten som jag arbetar nu i det är brötter öland vi mån till åren för att läsa.
Så nu har vi finns ju nytt ampo till amposkastarna som jag kan bruka. Så det är ordentligt stort att kunna switcha att så man är arbetat och så man arbetar. Ja. Och vad vill du säga nu har vi sett det kanske inte så störst position jag går undervisare men det är det här internet som är kvar komma att rätt timon som är fast och sätter någon. Ja, alltså sätter häver fast undervisare och det är donaliga lärare som sätter där undervisare. Om man AT så är folk från Vindlövnon som har en bachelor eller mastergrad eller några arbetsrönder som de kunde bruka till undervisa i. Och det är folk från de ymska KT-fyrtökna runt i förrjön. Alltså, särskilt är det ganska KT-hus och formula och för att hela som jag var på i Sädsnån. Och här har det folk ute som undervisar. Och det är ordentligt stort att kunna få kontakt till dessa externa undervisare. Tror jag att det här var ganska en annan vinkel på undervisningarna än hinner undervisarna som är fasta. Ja. Så tar känna törven av Vindlövnon i förrjön. Tar vita ganska vad är aktuellt till vinnerna mer än det rent akademiska. Det är alltid det är ett störst bonus att få till vinklingen. Kan det kanske vara en loppfjöl till omkring läsande att få omkring sådana kontakt och så kanske få ett läsarstarv eller starv att nå lockna läsna? Det är det helt säkert. Det är folk i flotten som är till dem som har finns möjliga omväses till externa undervisare och har finns starv utan dem ska kalla för det. Tror jag att det nettopp kanske har imponera en lärare som är väldigt ja. Så Akkurat. Nu kommer jag ihåg om hur byte av utvecklingen, alltså utan flott till dömes, kynsbyte och aldersbyte i eisne. Ja, kynsbyte är inte ordentligt 50-50, hvis man ska säga det på den måten. Ja. Det är en rättliga mansdominerad fält än. Om det bara är att hon är här mer att du så ska säga, men vi är nu 20 folk efter flott någon. Här är det omlai 5 kvinnor. Okay. Det vill säga 25%. Och jag menar det var om det samma kanske inte minne där flocken börjar. Ja. Så det är här omlai som det ligger procentvis då. Så det ser ut som det kanske är en utveckling till att det är det helt säkert. Alltså kvinnor känner sig mer välkomna eller inkluderar kanske. Ja, alltså hvis du bara tar några år så igen alltså så är det rättla störst lopp kan man säga. Självt om det gör som att det framme sig lite så är det. Näck mer än kan det häver. Ja, man må börja omstända. Det är det. Ja. Det är bara gott. Ja. Hur ser det vid praktik? Alltså är allt så är undervisning eller är några förlöp här man är ute i praktik? Här är inte ordentlig praktik då som man häver. Man kan bruka bacheloruppgåvorna chassar som ett slä av praktik. Jag skriver till dem bacheloruppgåvorna som är nu samma vi för att hela. Jag har kunnat skriva via RR4-töke. Det ska bara göras i samstarv vid C3 och en KT4-töke eller ankra 4-töke förrjön. Och det kan man bruka som ett slä av praktik då faktiskt. Men annars är det inte ordentlig praktik då som är. Här är det som ett fag som fokuserar nog så mycket på att närmare själva ska bygga en skipan till dem. Här har vi haft ett fag som heter KT-verkfröje. Och det är så vidare ett tvärfagligt, eller vad ska man kalla det? I mitten grejer här och sett något där verkfröjningar och KT-verkfröjningar som har haft här färdigt samman. Och det är ett fag som snur sig om att närmare kan skulle bygga en skipan som där så presentera och skriva en uppgave om. Och kunde det vara en app till dem? Det kunde vara en app, men vinklingen av skajen är mer av verkfröjningarna vid eisne att det ska vara en mekanisk skipan. Då är det typiskt också vid mekanik och robotik och tandvena. Ja. Och Balkeren Chamer vi gör det till dömes en talmaskin som kan ta ett talvcheck från en person som flyter talfält på en hemmasida. Och så är det en fysisk maskin som alltså flyter ett talfält på en fysisk talbrett.
Och så har skolan för det första ger att hur mekaniska skipan att elarbete motorerna och så programmeringen att få allt det att spela samman. Det är nog så omfattande så att man lär nog det gott. Det är software och hardware. En ordentlig kombination av software och hardware. Jag har ordentligt nörda. Faktiskt. Ja. En stortlig spårning är gamer man inte tar man läser kvarteverksfreie. Jag vill inte direkt kräva. Här är det flera som läser som inte gamer. Men det är kanske de flesta som spelar tältspel och kvarteverksfreie-grejerna. Vad spelar du? Jag spelar ett spel som heter Dota primärt. Ett nog så gammalt spel ett sånt men Det är han som har gjort det när Sanjen. Han var svenskar. ja, svenskar ja. Känner en båt. Det är netto Base Hunter ja. Ja, akkurat Base Hunter. Ja, det är gammal stil ja. Så det här spelar jag. Men Sean, jag brukar inte något tog framför tältene. Det är om vi arbetar om skolan. Men hvis man är AH innanför tältspel. Till dem ser vi tankar om att göra sitt egna tältspel. Så är kvarteverksfreien också upplagt. Så är att för det första då ska man häva KT-anbud till att kunna programmera det här spelet. Det här lär man ha sett någon. Och så är det även några tilltag som vill köpa och ha sett någon till dem. Game Jam är det som jag kommer tankar om. Det är ett tilltag här som där är man blir bytt upp i bölkar och så har man 8-4 timmar till att skulle männa ett så proof of concept av en tältspel. Ja? Så släpper man att visa fram och pröva tältspelen och in och sånt. Ja. Kan du säga för en som inte vet vad det är proof of concept? Proof of concept, det är en minimumprodukt. Okej. Hvis du har en tanke om ett spel som är nog så störst och det kommer kanske ta ett halvt år, ett år att männa det. Så kan jag göra ett proof of concept. Det vill säga att du har ett spel här som det är 100 levels i spelet. Så kan jag göra ett level i spelet på 2 dagar ett lockrover. Och så säger jag, och så ska du bara skalera det här upp till här dimensioner som du kunde också där. Ja. Alltså så är suche, okej. Så Så då- är serfiguren nu, Ja. så är stor Nettopp. det är någon som hoppar runt där. Akkurat. Yes, okej. Ja. Vad damer där lästra omkvarve av Setron? Jag hade det fint. Det var den. Här är det går omstöver här som inte är det. Och det är gott sammanhåll vill jag säga i mitten till läsande. Här är det som ett tilltag som är för det läsande där man kan komma och hitta folk som läser era grejer än en själver. Och det är alltid stolt att hitta så folk någon och formellt och ganska synder oformellt ästne. Hur vi varslån och sådana helt och det är några och sådana eller frutdagsbar är det några att du Här är frutdagsbar av sett någon. Ja. Men kanske att det läsande kunde görs synder mera för sammanhållet. Men det är öliga stottlet att komma samman vid hem och läsande jag ser någon. Så är att folk är så rälligt imiska och det är också stottlet att märka hur där imiska personligheterna är det med de där imiska linjerna. Ja. Ganska som med Evil Up är då. Som i Evil Up är det, ja. Man kan gita sig nästan till kvar linjer, sen man nörd och där och Ja. ja, frutdags bara någon flera av er här i kantinen och i Benjakarskolan någon och så kan man spela beer pong och vi tar popquiz och det är ordentligt stolt. Du läser till Lockfrey. Ja. Är det några avvis vinkling i Lockfrey emot till Kate? Vad huxar du? Alltså nu man har som KTPR och i med standard det är nog sån lokalgång kommer nu till att här om Kate trycker brukare och så gör så att det är enstaka. Akkurat. Alltså det är så att det är ju alltså för exempel har vi nu det bort mer upp i fag och vi har inte haft så mycket om GDPR än men det ingånger i okkur fag. Det är inte ett rätt fag men det kunde väl vara när man kopplar upp att vad det är verkligen. Vad är GDPR som det tas upp? Det är Datatryckt. datasekt. Ja. Datatryckt. Ja. Ja. Och det är en lag som är gällande för EU. Och det är inte gällande för men vi tar åkare egna tryckta lov Okej. som är speklar också tatt upp att GDPR-lån. Ja. Och nu ser du att du är läsare sett. Hur upplever du det sociala?
Det har alltid gott. Vi är inte så näck vid flashen. Vi är en stämma som har helt samman så igen vid början. Och här var det öliga gott samman och socialt och röna att göra tilltag eisen utanför läsningen. Och här var ett gott samstarv till undervisarna. Här var goda donaliga undervisare. Både internt och externt. Så det är det här som är knutet att utbyggningarna. Som är sätter här hos oss. Och så är det eisen undervisare utanfra. Och det är advokater, nekvadøy. Och det gör eisen det här kontakterna ut i vindluva. Som är öliga positivt. Så och man har ett tillknyte till undervisaren. Ja, och man kan lättliga spyrja och man tårer och det är inte så mycket till undervisning och öliga donaliga och kompetent folk helt säkert. Ja. Ja, jag följer väl att det här man inte sitter i en kämpe auditorium att här är 500 folk. Man inte så sitter juristiskt spyrja om uppgårst. Jo, jag är på ytterligare tankar, men man känner allt som är inne i rummet. Ja. Det är dåligt tryggt omkvar. Det är som man inte känner, man känner också kött. Akkurat. Så kunde jag spela att han var det som spurte om att det här bytta, så säger man ja, det var det. Ja. Ja, så man vinner för life. Ja. Är det kvart är arbetsbyrdan hur ser hon till tekon? Vi har bara 4 dagar vid undervisning om veckorna. Det är alla gerans det är 8 veckor. Här är uppmötning vanliga mellan 9 och 3. Och här är inte möteskilta. Så det vill säga man möter upp hvis man är ho. Och arbetsbyrdan det är faktiskt som att ha fullt hjärtstarv imot till de lektioner som du har utanför skolan och inlätningar och annat. Så vi undervisning och skolatingon så är det faktiskt som fullt hjärtstarv. Ja. Och när jag läsa, chatikon? Här är rätt att jag läsa, ja. Det är inte imest från fag till fag. Som fag, här är det en bok på 800 sidor. Andra fag så är det 100 sidor. Det är så rätt imest. Det kommer an på undervisaren. Det kommer mest an på undervisaren, ja. Alla tror att läsa vidare. Det blir ett liv i sommar. Det är alltid mer, ja. Ja. Det är alltid mer nio till Danmark att läsa vidare. Ta jag tog till avgörande, ta vart inte möjligt att föra vidare kandidat. Det är det så nu kan man ta kandidaten av sätts men det är så en avgörande som jag tycker och då man vill från nio till Danmark. Och ja. Spännande. Tandlägen som jag har huggt sin efter hon heter telekommunikation. Det är lyckat till högra bein emot till arbetsjammer. Och så har vi annars spekulerat i center på något annat som är nog så aktuellt och det är cottage cybersecurity. Där man hör om hackar ut någon och NSA och ryssar, kineser, amerikaner som krutchas av nätet. Så vill man nästan veta hur vi i förrjun skulle för halta och emot till det. Ja, det är väl gott att ha haft och egna folk. Det är det som är vidare lutlanda, men alltså man ja, som man kallar security through obscurity. Det vill säga tryckt utgökt någon till att folk känner för ytla till en till dem. Föringar har varit nog så väl varit till dem från spam och phishing allopon. Phishing det är folk skulle snuta trustan av latche och så. Ja, upplysa det omkring login upplysningar till ett land. Så jag vid samskifta förskon. Och det är inte något som då först. Det täljas då först som först lockflor som då först. Men det här brötes nu hör man om kipaner som ChatGPT till dömes som är öljande framme. Här kan du ju be ChatGPT skriva en välkommen eller ett eller annan hälsan av förskon och så vi efter en latche som så för till akkurat kriminellt. Ja. Måste skunda där och få alla kandidater. Det är det som är. Ja. Så det är alltså en evig barta här att motor och alla på varje. Ja. Hur är du börjar jag säga att du först var så lärde så något. Hur är alls på ett tikon? Är det ja, den yngste i flocken och han är
jag menar han är 30 år. Och får jag sätta allt rätt nästan men också han utrett för någon, mitt utrett någon men ja. Så det är nog så störst allsbyte, ja. Och för folk är i liv någon är nog så imst och det kommer på ur min namn och kommer ut att sätta. Kommer från arbetsmarknaden och har vi lärlingar och kommer så åter av skolabunchen. Andra har vi ute i arbetsmarknaden och i 20 år. Och så kommer in att läsa. Är det ganska en firmonor att folk är så imisk och blanda ja? Jag har alltid det, ja. Jag Till diskussioner i flotchen och sådana. Ja. Jag har alltid att man lär nog snyggt av att det inte är för homogent. Alltså att folk är inte imisk. Då först ett annat perspektiv. Jag måste ta hatten av att det är som folk som är familj och barn och klarar att få tull upp på det och i flashen och kommer alltså det är du inte skilja hur det klarar det men det är alltså ta ett annat ställe ta det är ölla flotta såcha och så spyr man till folket och hur de klarar det alltså att få allt att hänga samman det är ganska en näckmar stressande gerenstan en shoulder och här får man inte gå alltså imot till bara att skipa gerenstan en shoulder och ja, gå lustra hvis man mot det. Nu sitter tolvtöl, men är det öliga gänga det takt på är det man interna konkurrenter eller här är alltid jag synter av vinnarliga kappen kan man säga. Men vi är en flock som vi stolar kornön öla väl. Vi rönar lite av kunna nå upp som är smöligt. Och vi testar ofta samman och under röntnar så sätter vi dock samman och i en flocksölle. Så kunde vi bruka en av 2 veckor under röntna att ge alltså vitna delning faktiskt då. Det att lära såna styrkor och såna vägläkare. Och lär man fler hört samman alltså så får man typ så bättre utslag nu. Men det är ganska skönt kriterier för att få ett arbete alligavel att man nej, slett inte. Ja, förtalt eller? Nej, slett inte. Alltså jag vill säga att karaktären säger mer om hur du klarar det av en skola på. Jag tar på som så inte har nära vi hur du klarar det ut. Jag vinner löv någon. Det är en förlare kan man säga. Och det är ofta en öliga specifikt. Vinner löv vill inte veta eller är inte så om du finns ett töltel och linjerar i algebra. Det är inte relevant till formulan att du ska programmera en hemma så ett lackor så det är det inte lika klar vi men det är att du klarar det nog så väl ute i fagen. Det säger kanske att du har några styrkor. Och det kan så bruka ärasten i arbetet. Akkurat. Ja. Det sociala är ett negativen av arbetsplatsen. Det är det, ja. Att du är ett behält människa över rum vi och så. Ja. Vi också att det är vi karaktärer någon att hvis man inte är färt halv så märker det ju bara att man kan lära mer alltså att. Ja. Det är omgått rikt att kunna lära mer. Bra samtidigt. Så i högst undervisningen, hur hon är skipa, är det nekve bölkearbete eller är det nekve kjolstøvot? Det är nog så blandat allt, ja. Alltså i Katteverk Jakob här är det så läsnar att som fag är det välja bölkearbete fokusera lägga stora antenn att här och lägga upp till att man ska kunna samstarva med andra folk. Ja? Men andra fag kanske är det inte mer det här att du ska bära sitta för dig själv. Det säger att det är matematiska fag som är kallt an där. Så hvis man inte är en typ av som tror arbeta bölke så kan man kanske aldrig inte resa. Jag hade inte man ska resa men jag hade att man ska söka det som en avbjudning. Jag hade att du ska täcka det på tammaten att det är en möjlighet att det är att lära att samstarva med folk och det är också till att man vill bölka. Det är tror jag att du kommer att nu se arbetsmarknaden. Då du kommer till arbetsmarknaden då helt inte väl. Så vill du bölka vi gör folk och då ska du då samstarva med dem. Är det så till Adenta, vad är det bästa vi att läsa kodverkskriv för ju och att sätta Ja, det bästa det som jag aldrig går för stottligast är ofta att jag har lärt också nytt. Så kan jag komma hem och visa damen och kommer att nu har vi finnit en tält att sätta 1+1 samman eller nu kan jag spela Tetris och en program som jag själv har gjort.
kunna visa det här fram som man är lärt och kanske förklara hur man är gjort det. Det är ofta en öliga stottligt. Jag följer att man är lärt när jag ut till öliga gevant. Det är pura samt. Jag har lärt näkt nytt i det. Och där kunde du switcha här om en teckning vad jag har lärt i det. Ja, nu. Flott. Jag har till dömes lärt näkt om tälter. Ja. Och att security through obscurity är något som föringar har haft privilegier av intill nu. Intill den här chattbotten. Och här är en telefon vid internet. Och ja, här är det något som mansdominerar, men här är det några kvinnor. Ja. Och här är det flera. Och här är det flera, ja. Det är växant. Ja. Och då vill jag säga tusen tack för att du kom upp. Själv tack. Det var verkligen hyggligt. Ja, som läs. Yes.